Välkommen till Indoor Golf Örebro, en nyöppnad golfanläggning på Aspholmen med 7 toppmoderna golfsimulatorer. Vi använder oss av industriledande Trackman 4 som med sin dubbla radarteknik och optiskt förstärkta radarspårning ger en otrolig precision i klubb- och bolldata. Du får veta din club path, face angle, attack angle och mycket mer. Förutom allt detta så kan du även spela över 90 virtuella golfbanor, till exempel St. Andrews, Royal Port Rush, PGA National och många fler. Bäst av allt, du kan spela 18 hål på mindre än 60 minuter om du spelar solo, eller ta med en vän och spela 18 hål på mindre än 2 timmar. Så om du vill kunna spela golf året runt eller bara förbättra ditt spel med detaljrik svinganalys, klicka då på länken i vår bio eller ladda ner match i appen för att boka en tid idag. Hoppas vi ses där!